Wow, god morgon och välkomna till dagens video. Det är så trött. Wow, det är onsdag och jag tänkte, jag precis vaknat, jag ska gå och kolla lite i brevlådan för att jag vill också lukta in den här, det här fantastiska vädret. Så ja, kom. Det var tomt i brevlådan. Då tycker jag vi går upp och gör en kaffe. Och kanske sätter oss på balkongen och tar morgonkaffen där. Kaffe och kramsida. Alltså, fan vad nice. I would say we have fun. Vad heter det? Jag bytte om till bikini. Alltså sommaren is coming. Och de som undrar ser den här bikini från Saful. Jag tänkte faktiskt hämta ut olja nu för jag ska olja in min altan. Så jag är nere här i förrådet i min bostadsförening. Sätter vi igång riktigt, oj, riktigt sommarjobb nu. Eller så här, nu är vår och sommar här. Man börjar olja in sin altan. Ska vi se. Det är nog den va. Jag tar med en liten pensel. Okej, då kör vi. Nu har jag oljat in hela trappan. Alltså fy fan vad jobbigt det var. Jag tror jag tar en paus och gör det här uppe. Antingen senare eller någon annan dag. Gud, det var verkligen så jobbigt. Åh, herregud, det är inte ett roligt jobb. Ha, paus. Vi kör ett litet race här uppe på balkongen också. Palla inte. Så vi får det gjort. Nu har jag oljat typ klart hela altan. Så skönt. Men jag har faktiskt bytt om till träningskläder för jag tänkte sticka ut och ta en liten joggingtur innan det är dags för lunch. Men jag kommer inte orka filma när jag joggar för det blir bara jättejobbigt. Så jag tänker att medan jag är ute och springer så kan ni få kika på min och Majas lilla grillkväll i måndags. För att vi åkte och köpte en grill till mig som ni kan se här. Så jag liksom har en liten grill här på baksidan. Så himla nice. Och vi inveg den i måndags. Så att ni kan få kika på det och så ses vi sen. Vi har precis köpt en grill och vi ska försöka grilla på min balkong här. Så good luck to us. Det blir bra. Så håller vi på och hackar upp grejen här. Men fy fan vad stolt man är. Okej, man ska duscha. Och så sen. Ciao. Så nu är jag nyduschad och klockan är typ snart 2 tror jag. Så det är absolut dags att slänga upp en lunch. Och jag har lax och lite nudlar hemma så jag tänker vi gör något med det. Let's go. Dagens lunch blir en dricka från Homey, en wake up med persika och mango. Och nudlar med lax, koriander och lite allt möjligt. Lite rucola, lite mango. Ja, gott. Så nu dammar vi.
magen. Jag har bara bytt om till ett par jeans, vit topp, grön jeansjacka, väska. Nu ska jag iväg på ärende. Jag ska köpa presenter för att det är så många som fyller år nu. Jag måste också köpa en ny smoothie-maskin för mina pajat. The fuck? Så ska se om jag orkar göra det. Och jag måste hämta ett paket. Så nu åker vi. Perfekt. Precis när jag skulle gå ner så till bilen så ser jag att min kamera... batteriet var slut, så att ni får hänga med på mobilvlogg nu när jag åker runt på ärenden. Sorry for that, men what to do? Vad varmt det var i bilen. På mig, nu kör vi. Drunk, I've never seen you clearer than now. Flying high, floating somewhere up in the clouds. Så, nu precis hämtat ett stort paket från, oj helvete, från Naked. Alltså, väldigt taggad på kläderna jag beställt hem därifrån. Men det kommer ni få visa, eller jag kommer visa de kläderna i en annan video. Då tänker jag att nästa projekt är att åka till Systembolaget. Så, gör det. Slice, bless this beat. My friend, not your enemy. I'ma climb higher than you ever been. I'm not drunk of this Hennessy, but I get up and I can see a tendency. I'm so done with this hide and seek. 2 a.m. drunk text cause of jealousy. Okej, så hörni, nu har jag varit runt överallt känns det som och handlat. Jag har varit och köpt födelsedagspresent till Anna som fyller år. Men jag har inte velat filma det för att jag tänker att hon kanske ser den här videon innan. Så att jag har inte filmat vad jag köpte henne. Men ja, men innan nu jag ska hem så ska jag bara förbi Elgiganten. För att jag köpte ju en ny smoothie-maskin nu. Men jag kom på att jag kan ha garanti på min smoothie-maskin jag köpte senast. För den är ju inte så gammal. Så att jag tänker att jag ska åka förbi Elgiganten och bara kika om jag har någon garanti där. Sen blir det hem och Linnea kommer nog förbi. Ja, vet ni. Oh my god, vad irriterande. Jag var inne på Elgiganten nu och jag har ju garanti för att jag köpte den mindre än ett år sedan. Men jag måste ju ta med mig smoothie-maskinen så att ja, de kan kolla på den. Så jag tänker att jag får åka tillbaka dit imorgon och ta med mig min smoothie-maskin. Kika om det är så att jag kan få en ny där av garanti. Men jag köpte ju verkligen en ny på Clas Ohlson. Men jag får bara chilla med den innan jag vet. Men nu ska vi hem. Jag ska plocka Linnea och sen så ska vi hänga lite hos mig. Så... Tjokat, jag får gå och vara singel. Är det bra? Det är bra. Oj. Nice. Du får du hoppa in där bak för det är lite fullt här. Hej! Hejsat du! Oh my god! Du är busig! Du är busig! Så, nu har vi kommit hem till mig och Linnea har ju blivit hundmamma! Det är helt galet. Så hon har en liten valp som heter Frasse som är den minsta. Frasse! Oj! Och kolla! Alltså, ja, ja. Oj, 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 oj. Så det är man extra mamma nu. Mm. Är du fin? Är du fin? Oj! Oj! Oh, wow. Oh. Du är så stark. Du är så stark och du kan så... Oj, bus. Ja, men vi tänkte faktiskt ta en liten öl nu, sätta oss i solen och bara mysa med Frasse. Ja. Fy fan, vad nice. Alltså han är lika stor som din fot. Ja, du är den 38. Ja. Alltså vad är det för väder? Nu börjar Kristi himmels. Alltså det kommer bli så mycket alkohol den här helgen. Jag vet. Uff. Det är gubbe. Tjena gumman. Skål. Skål. Okej hörni, här sitter vi verkligen bara och njuter i solen och myser med Frasse. Vi har verkligen bara så skönt, men förstår du att det blev en kort vlogg den här gången för att den här ska upp ikväll. Men sen kommer jag vlogga helgen för att det är massa 25-årsfiranden och massa kul som händer. Så att det kommer bli en rolig vlogg sen, förhoppningsvis. Men med det sagt så avslutar vi videon här. Så glöm inte att gå in och prenumerera, gilla och kommentera så ses vi i nästa video. Hej då! Hej då! Hej då!